bollen gjorde en liten skit. Hoppity hopp hopp. Boogie. Boogie börjar. P12 van, kör, bara kör. Och brandvägen styr. Vad gjorde jag borta? Maisie. Ja, jag trivdes där. Jag vill också prova. Har ni mysigt där borta? Ja, ni får inte följa med. Ja. Åh! Bunker! Woho! Jag gräver ner honom i en bunker. Tar du med solstolen och paraplydink när du går och satt dig? Nej, för fan. Alla skit. Jajamän. Man var inte så som jag hade tänkt att det skulle bli. Plupp. Bygger ni sandslott ihop? Ja. Yeah. En bobkaka. Ska jag sandkaka du kan få äta, Bob? Bunker. Träd och sen bunker. Putta då, Siggy!
The most exciting sport in the world. Oh ja. Ingen pratar med någon. Shh. Han ska slå. År till. Jävlar. Nice. Tredje gången gilt. Jajamän. Åh, bunker. Men det är 100% i alla fall. 100% bunker blev det. Så blev det. Åh, bunker. Mm. Nej. Åh, bomb springer runt och sprider ut lögner. Ja, det såg ut som man skulle landa där. Ja, men måste ju studsa först. Ja, jo, det är sant. Ja, ursäktar, jag ursäktar. Ja, du ser, han klagar. Ja, ursäktar. Varför ska jag lägga den i bunkern? Vänner det om att lägga den i vattnet. Det här hade varit mycket roligare om man fick köra golfbil mellan hålen. Kan du ju göra annars ändå, Bob. Ja, ja, men det hade varit kul. Kör runt i golfbilarna är ju som att köra radiostyrda bilar ungefär. Ja, det är la skoj. Vältalat.
Spänningen är olidlig. Kommer han ta den? Nej. Drar en birdie. Sista hålet vinner. Sen är det sänga. Nej. Dåligt. Nice shot. Nu jävlar ska ni få se på en hole in one. Du har fel vindriktning för det, Sigge. Watch me. Men det skulle vara jävligt intressant om hon fick på en jävla monsterraketslag. 150%. Nej. 97. Har du kommit fram till Bob? Ja, jag har ätit något. Når du den bortre bunkern, kan vi göra? Den bortre bunkern? Ja. Man tar tre till stall. Jag kan säga att ni buskar. The bush is a lie. Den har jag bunkern. Kugge, hur gjorde du när du tryckte han på magen och fes? Jag tänker inte berätta. Bros before hoes. Hemligheterna går i graven. Precis. You're so stupid. Jävla vind. Stendöd. Och till andra bunkern. Hade det varit mest bunkerslag som vann, då hade ju bogey vunnit överlägset. Ja, gud ja. Ska du gå in i kiosken eller? Ta en kaffe. En kaffe och en gurka. Det var en muffins. En gurkskiva på kaffekoppen. Vi vill inte ha gurka, vi vill ha muffins. Nej, vad ska man fint? Ja, vad vill man fint? Tar du med en ballong åt mig? Kan du göra ordentligt det där? Eller är du så jävla dålig då?
Vadå, jag behöver inte ha golfseger på min CV. Mm. Jo. Det var det. Jo. Varför då? Det behöver ni visste för att jag säger det. Nej. Nej. Jag ska se till att här, alla jobb ni någonsin kommer söka och mer kommer de fråga hur bra ni är på golf. Ah, ja. Jag ska ta mig. Ja, med tanke på att mitt resultat är mer än vad era tre är tillsammans så... Yes. Mest poäng vinner. Och då vinner ju Bob då, just nu. Var inte mest poäng vinner? Ja, då har jag ju mest poäng. Slag. Det är mest slag, det är inte mest poäng. Det är väl samma sak. Nej, inte i golf. Får man inte poäng per slag? Nej, du är bakvänt. Ja, det är för skitsport. Dåligt. Skitsport, ja var det. Kan ju brida arm eller kasta dart istället. Det är därför man har dåligt resultat. Då är det bevisat att det är en dålig sport. Ja, vi vet ju hur det går till om du och jag ska gå upp en golfbana på riktigt. Ja, det är ju ett airhorn med oss istället. Bogey. Åh, mässa så in i helvete. Jag går ut på 22 plus. Fan gott det. Fan bra jobbat. Hon drar ett par på den alltså. Tredje plats. Fan att schysst alltså. Fan men nice. Oh yeah. Nam. Vad äckligt. Nu är det fan dags att sova. Man börjar bli lite sen för det barn. Ska upp och laga mat till Bob imorgon. Du gjorde ju inte sånt, sa du. Jag har lovat honom nu. Ja. Ja. Det är för att jag skulle inte vilja äta hans pannkakor. Vad är för fel på mina pannkakor? Du skulle lika gärna kunna ha bakpulver istället för allt annat. Grillkrydda. Ja, typ. Vad är det för fel med pannkakor med grillkrydda? Man kan ju grilla dem. Det är klart du kan grilla pannkakor. Ja, det är klart du kan. Du kan grilla allt. Ja, allt kan du grilla. Och pannkakor passar till allt. Ja. Pannkaksinlindad bacon med färskri. Jo, varför inte? Här står jag i plantagen. Jävlar! Vad dör jag? Jag ska få sin jävla hålla i mig. Jag försökte ju skjuta ner Bob för fan.
fan! Punkatering på golfbilen! Helvete! Nej du! Ja, det kommer min bil, ja. Whee! Åh, 10 av 10. That was nothing to do with me, remember, but this is. I've put a lot in and I've been waiting on some information. But I've got that now. It cost me a small fortune. I'll come by your apartment to discuss. Ja, just det. Det kostar dig 6,5 där. Ja, nu kommer den här jävla mupp. Ja, han körde på mig. Hey, long time. Hey, long time. Is that left? Ha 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 ha!